Scott Dissick har hamnat i blåsväder igen. Courtney Kardashians ex-pojkvän publicerade nämligen en grov video föreställande djursex på sina sociala medier. Videon av djursexet raderades ganska snabbt efter publicering men Scott har inte uppgett att hans konton blivit hackade. Det skriver Page Six. Videon som visade oralsexfisken spreds på nätet för ett år sedan. Och efter fiskscenen ska filmen fortsätta med att visa andra typer av djurmisshandel.